realtà. Realtà. E ormai ya sta. Det är din hjärna som vill prata med dig, gästa. Din hjärna. Har du glömt att du har en hjärna, gästa? Hallå? Gästa. Jag sitter inne i huvudet på dig. Det är jag som hjälper dig att tänka, gästa. Hallå? Gösta. Hej, det är hopplöst. Han pratar inte med mig längre. Han har glömt bort mig. Han har inte pratat med mig sedan 1985 och det är 15 år sedan nu. Han behöver inte mig längre. Han behöver inte tänka själv. Allt är ju redan uttänkt. Förr i tiden, då var han och jag kompisar. Han frågade mig om allt. 1 + 1 = 2. Det var jag som kom på det, gästa. Hur man sätter ihop en byrå från Ikea. Det hade han aldrig klarat utan mig. Hur man får in backen på en Saab 96. Det tog ett halvår att lura ut. Och sen kom vi ur garaget. Gösta, hör du mig? Nej, han pratar inte med mig längre. Oj, nu ringde det på dörren. Nu kommer Berit, det är hans fru. De bor inte ihop, nej, de har varsin lägenhet för att inte utplåna varandra mentalt. Det är så modernt och det är inte klokt. Hej Gösta. Hej Berit. Jag har samkört våra hemdatorer och fått fram dagens program. Ja, vad roligt. Mm. Först så ska vi umgås en stund så vi inte får för lite av varandra. Mm. Sen går jag hem till mig så vi inte får för mycket av varandra. Ja, det är klart. Då ser du på tv. Alltså, vad då för program? Humorprogram, så du blir på gott humör. Ja, är det pålagda skratt? Varför frågar du det? Annars vet jag inte var jag ska skratta någonstans. Ja, men du kan fråga mig, Gösta, så kan vi ju flabba ihop. Jo då, det är pålagda skratt. Ja, vad skönt. En gång skrattade jag på fel ställe. Det var så hemskt pinsamt. Jag höll på att bli vräkt för jag störde så hemskt. Ja, under tiden som du skrattar då så ser jag på Dallas. Ja, skojigt. 587 avsnittet. Och sen ikväll så kommer du hem till mig. Jaha, blir det sex och sånt ikväll? Inte ikväll. Behöver jag inte sova middag idag? Då börjar vi väl umgås lite då. Vi ska lyssna på musik och träna tillsammans idag. Men det måste vara varsin musik och varsitt träningsprogram. Så vi inte suddar ut varandras personligheter, vet du. Ja, ja, det är klart. Mm. Mycket att hålla reda på hela tiden. Kommer det musik här då? Direkt ur overallen som vanligt. Samma. Ja, ja. Gösta, varför finner du dig i detta? Prata med mig så hittar vi på något annat. Vad som helst. Gösta. Du kan inte hålla på och säga, Gösta, du ser ju löjligt det ser ut. Vi kan ju spela Monopol tillsammans, eller leka med Lego, eller starta en cirkus, eller rida på brinnande giraffer, eller anmäl dig till Bell och Bom. Bara det händer något, Gösta. Nej, han hör mig inte. Det är lönlöst. Jag ger upp. Hör du det, Gösta? Jag ger upp. Nej, ni måste jag nu gå så du inte börjar reta dig på mig. Jag skyndar dig. Jag måste bara bekänna en sak först. Vadå? Min hemdator har varit ihop med en annan hemdator. Så? De ska ha chips tillsammans. Betyder det att det är slut mellan oss, Berit? Vi ska tala om det, min dator och jag. Det viktigaste är att din dator inte blir ledsen. Det tycker jag också. Vad skönt att vi är överens. Hej Berit. Hej Gösta. Gösta, nu orkar inte jag mer. Jag rymmer. Jag kan inte vara i detta huvud längre. Nu sticker jag, Gösta. Hej med dig.
Vad skönt. Äntligen fri. Hej bra Gösta. Hur mår du? Detta är din hjärna. Jag har rymt. Nu kan du bli boxare utan att det gör något. Vill ni se en hjärna? Se på mig. Gösta, var ska du gå? Jag ska prata med min dator. Ja, men du kan prata med mig. Skit i den jädra datorn. Nej, det är så krångligt med hjärnor. Det finns inga knappar och ingen bildskärm på dem. Jag vet inte hur man gör med dem. Hjälp! Vänta lite, Gösta! Gösta! Hallå? Gösta! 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 Skit. Är det någon som vill ha en hjärna? Så gott som oanvänd. Det är bara en ägare. Nej. Jävla snobbar. Jag får väl omskola mig till kretskort då. Men jag gör det inte utan motstånd. Hej då!